slut liksom förlora på straffar. Vad säger man? Inte bra. Bra match. Bra match. Ja, det tycker jag. Är det nästan, nästan lika viktigt som att det blir seger? Ja, men det är klart det är viktigt att vinna. Ja. Så är det. Matchen är slut. Mora vunnit. Vad säger man spontant? Ja, fullt rättvist. Synd att Leksand får kvittera på ett slumpmål. Men till slut så segrar Mora helt rättvist, tycker jag. Hur mycket extra betyder att vinna derby jämfört med att vinna vanlig match i Tingsryd eller Arvsryd eller vad som helst? Ja, visst är det lite kul att visa att det är vi som är storebror i Dalarna. Men annars är det samma poäng oavsett lag vi möter. Men det är kul att vinna mot Leksand.